Yes. Är du beredd? Jag är beredd. Nu kommer vi fejla. Bara då. Oj, oj. Synd. Det är inte mål. Åh, det är... Var försiktig. Nej. Men jag orkar inte göra! Oj. Kom så, gubben. Kom så. Måste du sluta så hårt? Stopp på skärten. Springa! Spring då! Du då? Nej men skjut inte så hårt. Det är ingen idé, jag klarar mig ju inte. Halsen har gått sönder. Synd. Ja. Vi kanske får gräva ner. Begrava. Ja. Jag menar det. Hur länge ska vi? Jag vet inte. Fan, jag orkar inte. Måste det är fiske på den här? Ost! Yes! Julia, så himla onödigt.